Köpa båt, äga båt. Det är passion, det är glädje. Men däremot vill jag inte ha några överraskningar. Vad ligger i instruktionsboken? Är den på landet? Vad har du gjort av allting? Serviceintervaller, kvitton. Och det har legat i vattnet och du kommer med en hård klump. Nej men glöm det. Kom med kortet bara. Yamaha Marine Store har det här svarta kortet. Och det ger dig en motorgaranti i hela 10 år. Och inte nog med det. Servicebok, kvitton, ja allt som har med båten att göra ligger digitalt på det här kortet. Och ska du byta upp dig till en ny båt, då är det ruskigt bra att ha det här kortet. 10 år?